Bra kämpat, Viggen! Med Viggen idag, han mår inget bra. Härligt! Ner i sittet! Härligt! Slaggor nu på.
Ja, så fort Jesper har gått kan vi slå slaggarna. Ja, det blir jävla gudda imorgon. Ja, så här, det blir väl. Hur är det, kompis? Det är inte fel på det. Ja. Ingen bra dag idag, eller? Men vill du åka hem då? Då ringer jag morsan så får hon hämta dig. Det är lugnt. Är det? Ja, men gå ut och köra. Vi vill bara köra. Ska jag hänga på dig? Vi ska åka tillsammans. Du och jag. Är det din vattenflaska eller? Nej, jag har ingen. Jag kan hämta, men... Din bestämde själv, jag kan ringa morsan som kan hämta dig så får du åka hem. Eller inte köra, du vill inte springa och åka hem, eller hur? Ljubbigt. Är det jag? Ja. Vill du åka hem? Ja? Ja, men då ringer jag mamma, håll i den här. Du kan gå bort det där, då får du skydden och så tar du av dig hjälmen. Skulle du fixa ditt grepp idag, Jörgen? Ja, Johan har förberett med en massa tejp. Kommer på samma som Arthur Matthews. Då ringer jag mamma så går han hämta det. Va? Du vill inte köra? Jag vill. Men... Vill du köra, Viggo? Någon av oss. Kör med dig, kom igen. Jag kör lite. Nej, då ringer jag. Ja, men om du sitter här och bara sugrar, då flyttar jag hemåt. Ta upp hjälmen, så får du flytten och packa ner den i... Kom igen. Jag vill ha med dig. Jag vill också ha den. Vi kör. Massa roliga övningar. Bra! Det är så många. Vi får uppknappa hjälmen. Vad hjälper. Det gör vi bara. Dagen är bäst, eller hur? Det kan vara olika dagar. Vissa dagar är fem och vissa är bäst. Det är sant från socialtjänsten här som vi gör en utredning. Ja, det är sant, jag har det. Det där man blir kapad för det här. Det är en massa fart. Det går ut för det. Kom, vill du något? Kom, vill du något? Va? Du måste vara lite snöra. För då, när du börjar gå ner i sittet sådär fint som du gör så kommer du att gnugga upp det. Kolla, det är ganska löst här. Det så det kommer att röra på sig. Det kläms på knölarna, men ut och kör. Det kommer gå över. Jag ser ju, vissa är ju lösa. Okej, okay, jag knyter dem. Kom igen. Kom igen. Det är lugnt. Du ser, de här är lösa. Ser du det? Så när du håller på och åker så kommer det att rätta till sig. Men det är knyten där som är hårda. Ja, här, här uppe. Nej. Nu är det jättelöst. Hur löst vill du ha? Men det är ju kläm som är för små, känns det som. Ja, vart, här på sidorna? Ja, på båda sidorna. Det är som kläm sådär. Nu då? Det är bättre. Har du dragit upp strumporna? Alltså? Det är de som knölar här. Strumporna sitter rätt. Oj. Det ska nog vara stöd. Hur känns det? Bra? Nu är Johan Lovas fejpar i klubbar där. Det blir inga mål, då spöar jag mig. Det är matte så här idag.
Inga målisar, inga mattisar. Inga mål, inga mattisar. Inga mammor. Ja. Nu måste man långt ner i sittet där, grabbar, så att man blir stark där. Det, övningen går ut på styrka och balans. Precis, häng i plösen. Henning har ju gripa alla era griller, så nu borde du fixa det här. Här får ni fälla på Henning. Ja. Ja, ja. Ja, häng, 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 häng. Härligt. Ja, det är snyggt. Bra killar, alla gör... Kul när alla försöker göra det. Ja, grymt! Häng, häng, häng! Häng hela svängen, killar! Hela svängen! Häng kvar, häng kvar! Där ja! Det är svårt. Bra Viggen! Han kämpar. Bra Viggen! Bra kämpat Viggen! Det är grymt ju! Bra Viggen! Bra krigat! Bra mindset! Ni måste försöka hitta balansen i sittet innan svängen, killar. Innan svängen ska ni hitta balansen. Det är ingen tävling. Här måste stå. Hitta tyngdpunkten här. Kurva ner en hand. Upp med bröstet. Nu får vi rakt in här. Vi ska vara böjda ändå. Vi kommer in här. Andra tån kan man ha i isen. Härligt! Bra kämpat, Elliot! Härligt! Bra kämpat! Grymt bra Viggen! Han blir grym nu. Bra kämpat. Den där kan inte ens jag. Du klarar den bättre än mig. Ja? Lyssna noga nu. Trampa hela tiden. Nu är det fart. Pang, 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 pang. Ner i sittet. Tryck, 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 tryck. Ska jag bromsa där? Så trycker vi även i yttersidan. Översteg hela tiden. Kom igen. Grundtrupp liksom. Som typ ja. Ja. Så är det. Ja, det är en väldigt bra stomme liksom. Jo.
Många skillade spelare. Alltså som när vi körde två mål igår, jag tänkte på det. Det har ingen, alltså det har ju inte att göra med att vi inte har en star. Men jag menar, det är ingen som bara åker runt och stuga. För att alla är ganska så jävla. Ja, det går inte. Det nej, går men, man kan göra en kille eller två. Ja, eller om du får pucken liksom blir lite halvfritt, ja. Men du tar fan inte fart och åker själv. Ja. Det finns för många bra i det här laget. Kom igen killar, bra koncentration nu. Så tänk på det, på träningar kan man aldrig slå en för hård passning. Vi ska träna på att slå hårda, bra passningar, okej? Okay? Var inte rädda för att misslyckas. Känns det bra? Vad sa du? Det luktar så mycket här. Men luktar inte på den här. Nej, men det luktar. Nej. Det luktar så mycket. Jo, nej. Ja, men ja, för att det gör. Luktar i det här. Det inte många gånger. Nej, inte där. Ja, jag känner det. Det luktar lite muggigt faktiskt. Ja, har du rätt i. Det luktar lite muggigt. Men dra ner ändå. Vad gör du det här? Jag vet du inte. Du kan ju andas med mun. Ja. Om du kör, lyssna nu. Nu måste vi vara med. Har du lyssnat Malte? Kolla nu. Pass. Tillbaka, pass. Jag tror det bara en pass. Nu byter de, kolla här. Vi startar det med mat. Så här, jag vet inte. Du vet. Vi är på oss. Pass. Precis, vi ska vända bakåt och runt. Nu är du William, kör. Stå här och bara följa med så de har någon. Mm. Ja, ska du åka med här? Det blir tackling! Du är rädd nu. Jo, du ska ju bara åka upp, passa och göra ett omkliv bakåt. Så ställer du det ledet, ja. Bra Viggen, bra fart! Härligt! Du kommer. Bra tryck. Du måste skjuta mål Malte. Långskott! Du måste ju gå på ju! Kom igen, du ska förbi mig! Så byter du sida bara. Kom igen! Fart! Bra! Bra! Mycket bra Lili! Över centrallinjen och sen i mål. Härligt! Bra försök på backhand.
Bra fart, Viggen! Härligt, bra driv! Snyggt! Bra kämpat! Bra, Malte! Upp med blicken. Ja. Härligt. Snyggt. Bra, Lili. Bra. Snyggt. Bra, Ebbe. Mycket bra. Härligt! Bra, Malte! Äh, synd! Åh, Viggen, snyggt! Ja, bra skott! Bra! Mycket bra, synd! Mycket bra dribbling! Åh, vad snyggt! Bra, Lili! Vilket fint! Bra skär där! Boom. Bra! Åh, sista! Varför skjuter du inte backen, Ebbe? Det kan du ju! Boom! Snyggt! Wow! Kom igen, driv, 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 driv! Snyggt, back! Härligt! Så ska det se ut! Bra, William! Härlig riktningsförändring. Mycket bra. Oh, snyggt. Precis. När du drar över den backen, så, då har du den redan där. Sen. Bra, Ebbe. Bra försök. Leo, skjut backen. Bra, Lili! Härligt! Snyggt! Bra backen. Bra! Härligt, snyggt! Bra, smack! Oh, synd! Ribba!
Härligt! Snyggt, Theo! Bra fart! Bra, Lili! Oj, oj, oj! Du gör det där bra! Bra, William! Snyggt! De saknar puckar där borta. August. Johan, de saknar puckar där borta. Därför jag passar den dit. Aj, synd! Åh, oh, synd! Syn! Sätta. Ärligt! En nättaket är alltid bra. Bra, Lili! Snyggt! Aj! Nära! Bra kämpat, Theo! Bra, Viggen! Bra kämpat, in i det sista, härligt. Mycket bra, bra glid, bra driv. Bra. Bra, pang. Nice in, bra. Kom igen, ställ upp snabbt. Ska jag vara försvarare eller? Ja, så var det. Bara vara elak och peppa lite. Ja. Snyggt! Bra, Viggen! Härligt! Bra kämpat! Bra skott! Jag måste titta på han som ska passa. Bra skott! Bra! Wow! Snyggt! Lili! Snyggt!
Bra, William! Snabba rörelser, mycket bra. Bra fart. Härligt, Viggen. Bra. Härligt. Du är grym, Viggen. Du är grym. Bra, Lili. Det är grymt. Härligt. Bra vilja, Lili. Genom däcken och sen, ah, bra, och så pack! Oh, synd! Bra, Viggen, trampa igenom. Bra dragning, synd, fortsätt, det gör inget. Ah, det är bra, bra kämpat. Smack, hårt, hårt, skjut hårt, Valeo. Spelar ingen roll om du missar, bara hårt. Du är stor och stark. Du har lång klubba, du ska skjuta riktigt hårt. Bra. Aj. Härligt. Bra, William. Nej, bra, bra kämpa. Så där ska det se ut, Leo. Bra vilja. Härligt. Bra, Ebbe. Kör, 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 kör. Jämt upp, jämt upp. Härligt. Kom igen, William. Bra pass, Sverre! Bra mottagning, Viggen! Bra, Viggen! På det där. Härligt! Woo! Det är bra kämpat, Viggen! Bra! Snyggt!
kör vi! Kom igen Malte! Ska jag vara back? Jag ska vara back igen eller? Här är det. Är ni bara två? Bra fart Charlesson! Härligt! Så ska det se ut. Bra Sverre! Riktiga skott killar! Där ja, bra! Härligt Viggen! Ja! Bra skott Kalle! Fint! Bra William! Bra Ebbe! Bra! Mycket bra! Boom! Bra försök! Bra klipp i skottet! Bra Lili! Tju! Härligt! Bra passningar Ebbe! Bra Fille! Fint! Kalle. Bra driv! Smack! Stenhårt! Bra Theo! Bra skott! Bra Viggen! Härligt! Snyggt!
Det är bra kämpat! Härligt, Charlsson! Bra, Sverre! Bra, bra driv! Vi gör inget, då kör vi! Bra, Fille! Bra skott! Härligt! Mycket bra! Den tog jag! Bra skott! Det gjorde ont som fan! Bra! Syn, bra kämpat Malte! Så fort ni kan! Bra Lili! Härligt, bra kämpat! Bra Viggen! Härligt! Bra Kalle! Snyggt Ninima! När du gör ryssvändningen då ska du visa tvärt men fortfarande ha kvar farten. Alltså, det blir som en väldigt tvär glidsväng. Hänger du med? Inte bara göra en pirouette. Utan du ska ju skylta motståndaren. Det är det handlar om. Du får ett motstånd som du ska svänga undan. Men ha kvar farten. Leta upp en pass i mitten. Hänger du med? Det är en jättebra övning för dig att öva på. Jag har sett att
Du försöker göra stå i kön så att du får något annat att göra än just det. Fart! Det är synd! Bra Kasper! Bra skott! Bra indrag, härligt. Bra ryssväng, bra Fille. Så ska det se ut. Jättefin ryssväng. Ryssvändning. Härligt. Härligt. Vad hände? Vad hände? Flög du in i sargen? Aj, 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 aj! Hur känns det? I knät. Bred benet. Kom. Kom, ställ dig på andra benet. Ställ dig på andra benet. Håll i, håll i, håll i. Vi åker tillsammans. Jag ska hjälpa dig. Det är lugnt, kör du. Åker du med foten först? Jag tror han bred knät eller någonting. Jag såg bara kicken snötar. Vila lite. Är det mappan där utanför eller? Ja. Vila, känna. Samling i mitten! Inga annat!
lika många i varje. Kan vi få ett led här? Härligt! Men, lyssna nu.
kört. Hur känns det, Ebbe? Ska du försöka röra lite på benet i alla fall? Eller har du så ont att du vill sitta kvar? Vill du ligga i högläge kanske med benet? Det är ju en sida i branden som frusande där. Det gör ont. Alltså. Då tycker jag att vi ringer föräldrarna. Åk och röntga, det kan vara en liten stukning eller... Då får jag lite stukning om frågan. Charlton gjorde ju något liknande. Ja. Vi ringer och nacka, de röntgar ju snabbt. Kolla så att allt är bra. Det är ingen fara. Men man brukar kolla bara. Så Charlton fick också göra det sist. Det var bara en lätt stukning, så det är ingen fara. Okej? Okay. Det är lika med det. Ja, men det är en... Jag har kört den här med damerna också. Och det är ett par tag innan alla liksom hänger med på att man ska vända om. Jaga nu! Jaga, vita! Dömigt. Ja, det är jättemycket. Jävligt mycket. Det är bara öva. Bra, Malte! Härligt, bra försvar! Bra, Sverre! Kom igen hela vägen! Bra, Viggen! Ja, men de garvar ju. De har ju kul också. Det är viktigt. Man måste kunna skratta åt skiten. Att man inte blir arg. Det är Alex kul. Det finns fler. Inte. Härligt! Fortsätt jobba! Härligt! Det är två mål nu kanske.
Vad blir det nu då, David? Nej, inte två mål, förlåt. Nej. Zonspel. Känns det, Kalle? Vad är det som har hänt? Ska du spela med svart eller? Eller ska du spela med vit? Vad har de sagt? Han ska vara svart med vit tröja. Ja, men ta av dig tröjan så att du ser ut som en svart. Kom igen. Charlsson har ju också gjort det. Vad är det som är farligt på att ta tröjan? Härligt! Ger det inte nu! Bra Lili! Härligt kämpat! Hoppå, kom igen, kör! Bra krigat allihopa! Härligt Kalle! Ge mig förkvalet nu då! Kör ni utanför det. Hårdaste laget, kom igen! Nu kör vi, det är pass! Ja, de peppade Kalle lite. Härligt Kalle! Bra, fortsätt! Gör dig fri! Oj. Kör! Yeah.
här Kalle! Kom här Kalle! Bra Kalle! Ligg på nu! Ligg på nu! Ja, jättebra Kalle! Bra tänk! Bra Fille! Aj! Bra krigat! Duktiga ni är tillsammans. Bra Kalle! Vi ska väl leka sig? Åh, kul! Ja. Ja, men ni får jättegärna leka. Jag tror vi ska vara hemma hos oss. Bra rörelse, Viggen! Mycket bra! Ja, måste vara med grabbar. Kom igen, klubban isen, var beredda, sprid ut det. Gå på varandra killar. Nu, kör! Härligt. Bra brytning! Bra brytning! Totalt orädd, härligt! De är bra att ha de här, men de ligger där. Håll i klubban! Nej, inte tillräckligt hårt. Klubban i sen. Sista minuten nu killar och tjejer! Nu kör vi! Tryck ner klubban! Du kan inte ta emot en puck! Vadå sikta? Ta emot pass, du ser med pucken eller kör med ögonbindel? Där! Kan inte skylla på den som passar. Den var ju där. Det var mitt fel, Kjossa. Vilken jävla ursäkt. Det värsta jag har hört. Han hade bladet där båda gångerna. Här är Kjasan. Kjasan här. Jag tar på den där. Jag fick gå ut.